Hej allihopa, välkommen tillbaka till en annan video med mig, Ludo24, och här med ett nytt spel, Rocket League. Så jag tänkte att vi kan testa lite nytt på min kanal här. Tänkte, varför inte köra det ett av de roliga spelen, Rocket League. Så då kör vi, I guess. Kör lite doubles. Let's go. Fixa min snygga bil liksom. Let's randomize it liksom. Nope. Se vilken det blir när jag startar. Jag vet inte. Jag kan inte randomiza hela bilen. Sen när det startar. Så jag tittar inte. Ska jag se när jag joinar vilken bil jag får. Okej. Då kör vi. Första matchen. Let's go. Vilken bil får jag? Kommer säkert på. Okej, Roadhog. Helt okej. Typ aldrig kört Roadhog, inte min favorit heller, men... Han är väl i mitt lag, eller? Vad gör han? Kör han också Roadhog? Bam. Gör en liten sån. Boom. Let's go. 1-0. First goal in the game. Varför går han också på det? Att han också kör Roadhog också. Nej. Eller. Nej. Ja. Men vad gör han liksom, undrar jag? Vilken level är han? Han är pro. Nej, det är jag som är pro. Han är semi. Vilken blooper. Oj, jobbar. Vad är han då? Jo, är han. Hallå? Jaha, det är växeln jag får själv för jag är en AFK. Så spelar lite målvakt. Gör han. Men snälla någon alltså. Nej! Alltså jag tänkte sätta ribban. Var han tvungen att stå AFK? Alltså ni satt väl... Oh my god. Nej, jag vill inte forfeit då. Men det får jag... Alltså jag får ta det liksom. Vi gör stävningar. Oh my god. Oh my god, vilket tabbe. Ja, men jag kan inte spela själv så... Jaha, nu är den försvunnit. Men liksom han bara står. Liksom. Han gör ingenting. Liksom. Han bara står. Nej, han kör. Oh my god. Så han är inte bra heller ju. Han kommer ju inte vård. Åh, vad gör den här killen alltså? Han är ju för rolig. Men det är fel håll, lille pojke. Du är lilla. Oh my god, så missar bollen. Fan vilken jävla tabbe. Nej, då kommer han i mål. Nej, jag missar. Men Marco! My god, Jesus alltså. Det känns som han är typ... Alltså jag vet inte, det är typ... Det typ känns som han är hans typ kompis-account. Och så är han typ rockig på en eller annan typ. Känns så. Ja, kom igen. Det var typ ett mål liksom. Här kanske det också. Om de miss... Nej, de mau. 3-2, 3. Okej.
Kanske kommer tillbaka. Kanske gör comebacks, boys. Oh my god, sick. Thank you. Okej, han kör. A nice shot, man. Nej, Marco. Oh my god, Marco, legend. Det var sick, ja. Ja, det är den. Där är den. Ja, det var sick, Marco. Oh my god. The goal chance. Nå. No. Eller? Yeah. Nej! Marco, på mig. Oh shit. Oh. Ah. Oh. Nah, come on, dude. Oh, shit. Nu är jag liksom han, liksom. I början var han dålig. Nu är han bra, nu är jag den dåliga. Jag trodde han skulle skjuta, så jag tänkte lite. God damn it. Marco. Ja, oh, Marco legend. Hur kan det vara save? Nej, det var bicycle, okej. Okay. Jag trodde det var save, börs på. What fuck game? Game? Why you lie to me? Nah, jag ska inte hoppa över dem. My bad, dude. It's okay, dude. Boom, please. Det är lugnt. Vi tar det. Vi behöver göra ett mål till på en min. Det klarar vi. Så tar jag den här. Men Marco! Varför, Marco? Jag hade gjort mål. Just don't touch it. Marco! What you doing, bro? Det var lite mer fel med mig. Men vad gör han där, liksom? Passa ut den. Ja, vi behöver liksom ett mirakel till vinnaren. Marco, let's go. Go for it. I'm in. Boy, I'm in. Nah. Oh. Hey, shit. That was sick. Holy cow. Ah, det är omöjligt. Come on, let's do a goal. Oh! Jag kommer alla sekunder! OMG! Tänk om jag gör mål nu, liksom. Om jag gör mål på första här nu. Utan att studsa, då har vi en... What? Alright. God damn it. But, let's play another game. Alltså det där fattar inte jag hur de gör, spinna runt så där. Let's play another game. Let's randomize the car again. Alltså bilen, jag fattar inte att det förändras mycket. Okej, ni joinar vi. Tittar inte. Den får jag. Okej, let's go. Second game, guys. Yes, Paladin. Min favo. Vem blir med? En till pro. Han har Rocky, yes. Jag möter en Rocky. Jag lovar, han kommer säkert vara bra. Jag gillar den med banan. What the fuck? Var det han som Rocky? Var det han Rocky som kör, eller? Det tror jag. Åh nej! Oj, oj, oj! Alltså. Oj! Jag gjorde backflip, frontflip.
Alltså jag trodde ju så att jag skulle missa det liksom. Sen gör jag liksom det backflip, frontflip här liksom. Backflip, frontflip, boom, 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 boom. Han gick för boll och jag gick för boost. Oj, vad gör han? Var det han som är rocken eller? Ja. Oh. Sen är Peter. Mm. Ja men det här är ju farligt. Yeah! Did you backflip, frontflip? Boom, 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 boom. Han gjorde liksom power liksom, 96 km i timmen liksom. Nej, han lyfte, han var ju så bra. Han var king ju. Ej, hallå, kör på den. Men var är han? Var är min teammate? Där är han. Black white fish. He's doing the black white fishy. Så väntar man på returen. Oj, shit. I can't go for it. Alla missar bollen, vad är det som händer? Nej! Men haha, den där double backflip. Man! Bam! Jag skulle ändå missat så. Nice! Wee! Där ser man min fina boosted ass. Boost ass. Prospect 1 är liksom, jag är ju ganska bra liksom. Alltså om ni inte vet vad prospect är det typ som silver, brons och sen kommer silver och så. Så jag är silver 1, sen kommer guld och så. Ja. Ska vi... Nej, jag vill inte randomize bilden längre. Sorry men alltså, nej. Jag gillar min fina bil. Jag motorsåg rätt igenom huvudet på mig. Ska vi ge en Billy White. Bella White. Defries. Okej, han själv. Får vi en igen. Mot Camp Rice. Defries mot Camp Rice. Wow. Nice. Han får köra. Nej, nice. Fast. Do the backflip. Wheelie. Bam. Inlägg. Den stilen dock, Harry. Jag måste savea den alltså. Jesus. Titta på den här liksom bara, nej. Nope. Jag ska bara showa bort den där. Den är fin alltså. Men du. Du, det är fries. Mm. I wanted the boost. Oh. Do the backflip wheelie. Ba-da-da-da-da-da. Rulla in den då, Billy White. Billy, kan du inte bättre? Billy, vad gör du? En Billy då? Okej. Okay. Billy, ta den då. Ta den, Billy. Nej, jag tar den. Tom då, Billy. Det var bra. Come on the Billy. Billy White. Literally backflip from. Bam. It's doing good boys. I think not. Hur kan det vara 90? Aha, han gjorde boost. Liksom. Backflip the wheelies. A frontflip wheelie. Wheeling. The frontflip wheelie mobilie. Oh snap. Frontflip wheelie mobilie. Boom, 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 boom. Ja, men in med den då, Billy. Billy då. Nej, men Billy. Den har du, Billy. Bra där, Billy. Ja, men Billy. Men Billy då. Ja, men det är bara bra.
gubben. Bah, jag skulle hoppa på den alltså. Oh shit. Men vi leder med 2-1. Men vad gör en Billy då? En Billy, kan du inte hjälpa? En Billy. En Billy, vad gör du? Ta bara den, sen kör du väl? Ja. Kan den komma på deras sida? Kan jag vara snabb och ta en boost? Japp. Där kommer den, Billy. Billy. Det är Billy. Vem? Det är Drift King. Och det är Billy. Nej, men Billy. Vad gör han i andra teamet? Kunde inte då? Liksom, jag spelar in video liksom. Jag ska ha kills liksom. Det är de liksom. Kommer det Deathfly så här liksom bara. Genom killarna som nej. Nej, det sårar. Sårar mig. Oj, jag glömde boost. Oh shit. Ja, men det är lugnt, den går över. Det var inte många meter. Åh, vad snyggt. Oj, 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 vilket vägspel här. Boni var med i bil-VM alltså. Bil-VM. En till forfeit. Ja, vi är för bra. Boone Billy Flip. The record. Hitta en ny match. There you go. Let's do this. Alla liksom forfeitat. Forfeitat. Forfeita. Alla forfeitar. Men det måste vara vi ska köra. Skulls är den snyggaste liksom. Så titta på den liksom, ja. Vi liksom måste vara rik liksom. Bam. Rich. Sen tar man liksom money, liksom ännu mer rich. Sen tar man liksom, nej! Jag har inte tagit den crown. Man måste vara rich liksom. I'm ready. Kör jag med. Kör det 2v1. Nej, de hittar en player. Ej, de har lite mer ping än mig. Jag har 24 ping, de har 60. The legs. Nej, bara skojar. Ahe. Men Billy då, kunde inte du joinat. Men då. Let's play some Rumble boys. Visst är Rumble här. Liksom. Jag tror jag är lite rumble. Are you guys ready to do some rumble? Jag glömde den var kvar. Jag trodde den hade försvunnit. Men då kör vi rumble. Kör lite superattacker. Men det är det. Jag är inte bra på rumble. Jag gör typ aldrig mål på rumble. Jag är bara bra typ på ranker som 2v2. Vad vi tror jag är bäst på. Vad händer? Okej, han gjorde stenpajt. Då touch. Okej. Det ger ju. Backflip, frontflip. Oh, den. Slag ett par rumpar alltså. Belly. Men du fick så himla mycket. Det var ju riktigt curl liksom. Nej, den var snygg. Nej, jag går inte för det. Jag börjar gå för boost. Nej. Guys, let's do the magnet. Holy shit. Åh, men den var ju slut där. Alltså jag är den flippen. Oh, jag kan köra målen då. Oh, boys. The front flip. Eller back flip, front flip. Han missade precis där. Det kommer någon. Oh my god, vad nära. Är du mål utan superattack liksom?
Jo, det är ett mål liksom. Oj, shit. Oh my god, I was so fucking bad. Just kidding, jag liksom gör the best. Hur kunde jag få den boosten? Liksom det var totalt typ 5 stycken som gick in på den. Bam. Oj, shit. Ej, tack för boosten. Ja, det är inte. Don't touch me. Oh, och den är ju perfekt med den här handen. Ha, sin egen teammate. Nej. Oh, det är GG, frontflip, backflip. Nej, se alltid tvärtom liksom. The backflip, frontflip. Ej, den var ju snygg liksom. Är de saliva hela tiden? Åh, de fick en AI liksom. Oh! That was close. Jag har typ inte sett något, men jag såg bara typ att den gick in. Det stod the perfect drift. Okej, den var inte bra. The perfect drift. Let's go! Wee! Oh my god! The skills! Liksom hoppa över handen, liksom flyga till målet. Ah, the skills. Ej, jag har ju ändå gjort 2 mål ju. Och jag tyckte jag var dålig på Rumble liksom. Liksom det spelar in alltså. It's all about that. That's thing alltså. Alltid. Vi måste alltid spela in och så spela ett spel. Liksom det går alltid bra då. Bitch. Åh, vilken perfect drift. Oh. Nå. Eller? Nej. Oj. Goddammit. Åk. Nå. Det gör inte för led med 4-1. Liksom jag har 2 kills liksom. Look at that. Herregud, den där hästen är så hög på den här bilden där i stöp där, alltså, herregud. Kör vi, jag är närmast. Bam, first touch. Jag kommer få aggressiv i denna matchen, alltså. Jag brukar alltid få det, för jag brukar ha first touch typ hela tiden. Åh, vilken perfect drift. Stuck in man. No. Bam. Åh, jag har ingen boost. Jag hade ändå inte kunnat ta den. Oh my god. Titta nu, det är plunder. Åh, den där var ju dålig. Infinite power. I get a presentation. Infinity power. Get infinity power. Yes. Nah, the justice. The justice reigns from above. The justice is too strong to hit you. Gotta get perfect. Oh, snap. Hey, I'm gonna get MVP. Alltså, death shot, alltså. Oh my god. Oh my god, thank you. Oh my god. It was a so nice shot. Liksom, om man är youtuber så måste man vara bra. Aj, det där var ju en rådiga plats. Holy! Damn, let's do the perfect drift again. Oh! Den var ju fin. Oh.
what is happening. Oh, I got the tail whip. Oh, hey, Lamau. Oh, wait, what? What? The lag? Nah, nu. Vänta, han fick ju inte små... Åh, han fick assist. Men jag måste göra ett mål, för liksom jag vill få MVP. No, I want the MVP, guys. Guys. Guys, I better get the MVP. Get her. Det är dumt. Now let's play or now let's do a rematch. Så tror jag det är rematch liksom. Liksom ha lite svängiska liksom. Kom igen då. Slagator. Och ta gast. Let's do this. Let's go. Men slagga får. Just like a pool. Just vote yes. Nähä. Här fick jag MVP att leva matchen. Att vinna en gång till. Dubbelt så mycket fame. Ej, jag är uppe i level 23 nu. Ej, nu är jag ready. Oh yes, Octagon. Förra mappen liksom. Den är så fett awesome. Dun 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 dun. Ja då, matchen kommer cancela. It's gonna cancel. I know it. I have the feeling, guys. Oh nej. No! Oof. Okay, det där hade varit, that should have been so my fault if that was a goal. Oh my god, I feel so famous. Nämen, en magnet. No, okay. Went with my boost. I got the boost and get the power. Oh! The save in there. Kan nog hitta den nu. Oh, oh, perfect! He punched me in the face! That was very rude, my friend. And I'm gonna fucking kick your ass. Whoever that was. I think it was Witcher. Witcher, I'm gonna die. There you go. Oh! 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 Snap, boys. Backflip, frontflip. Fuck you, team. Man, varför är det så taskigt mot ditt team? De försöker det bästa de kan. Jaha, men han har ju Shepard. Det är jag liksom. Jag har alltid hatat han. Shepard har alltid gjort det för oss. He was always there for me, liksom. Han var alltid där för mig. Men nu har vi borta från vårt team och gått över till det andra. The Ariel. Jag går inte att stanna. Let's fly on the wings of love. Fly on the wings of love. Vad är det, Witcher? Det är du, Witcher. Va? Boom! Det är du. Little cocky bitch. No. Oh, he's gonna do it. Nah. Nej! Om inte han hade haft plunger alltså. Shit, vad långt jag flög. Men varför sparkade han mig i ansiktet? Holy shit. Oh, det är 360 frontflip.
360 frontflip, backflip. Holy. Har du fortfarande Shepard? Nej, de är veteran nu. Nej! Oh! Are you kidding me? What? Nej! Oh my god, vad händer det liksom? Jag står på det liksom framhjulen och bara titta här liksom, jag stegrar ju. Sen sköt han in mig liksom bara. Jag fattar inte vad som händer liksom, jag rörde sig på ingenting och han bara stötte runt mig liksom. Han stötte på mig. Jag kommer ju mål nu. Jep. Nej. Jag tog inte den, jag missade den andra. Jag orkar inte vända, okej. Okay. I'm a lazy ass. Okej, okay, jag tänker göra mål med handsken. We can do the trick. Jag väntar tills den är i mål. Wow! Really? Wait, hur kan inte det vara mitt mål liksom? Oh shit! Oh, the skills! Oh, the skills! Ja, jag sköt in hand. Oh my god. Jag ligger liksom sist i skor. Och shit, den där pingens veteran alltså. Oj. Man. Ja. Oh. Slag jag får. Nah, come on dude. Oh my god, facepalm. Eftersom jag vill göra ett mål. Oh my god, det är självmål. Oh, Witcher dumpa. Okej, okay, ett mål i alla fall. Ett. Nej, jag var för sen. Oh my god, jag hade varit lite tidigare. Alltså. Alltså, den där skillsen är dock ganska nice. Den svängde runt liksom. Ja, inte han då, han är vår team liksom. I am HVNS. Jag har fortfarande chans att göra mål. Oh my god! Nå. No. Ja. Oh. Det där var min chans. Eller? The Thunder? Wow. Alltså jag visste inte vilket håll att svänga, jag såg inte. Så man svängde dit, svängde den dit liksom. Jag svängde dit, svängde den dit. Alla magnet. Wow. Självmål, nej jag bara skojar. Yes, kidding guys. Ni är säkert på den. Ni är på den. Don't lie to me boys. Oh shit. Nope. This is mine. Seriously. Okej, han tänker jag revenge alltså. Jag tänker få min revenge. Jag tänker få min revenge. Oh. Nej, det är min chans. Jesus. God damn it. Ja, men det var allt för den här videon som vi har med. Ja. Och tack för den, varför ska jag säga tack? Ja, vi ses en annan gång. Hej då!